Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, mina bröder och systrar. Idag ska jag prata om ett väldigt viktigt ämne som är relaterat till bönen, och det är att man har på sig täckande och anständiga kläder när man ber. Allah azza wa jalla sagt i Koranen: Ya bani Adam khudu zinatakum inda kulli masjid. Och Adams avkomma, sätt på anständiga kläder när ni ska be. Att ha på sig anständiga och passande och täckande kläder när man ber gäller både våra bröder och systrar, även fast klädseln sinsemellan skiljer sig. När det kommer till både bröderna och systrarna, en generell princip är att man ska ha täckande kläder och att det inte ska vara tajt åtsittande vid kroppen, utan de ska vara pösiga. När det kommer till bröder så måste de täcka allting som är ovanför knäna och till naveln. Och profeten sallallahu alaihi wasallam har utöver det sagt att man ska täcka sina axlar när man ber. Så man har någon t-shirt eller tröja eller någonting på sig som täcker överdelen. Eller att man har på sig en thobe, och så har man på sig någonting som täcker förbi knäna. Och helst ska det vara så täckande som möjligt, för det ska vara passande kläder när man ber. En sak som man ser med många muslimer när de ber är att när de går ner i sujud så visas en del av deras rygg. Om de gör det här avsiktligt, eller att de fortsätter att benen är på det här sättet, så blir deras bön nollställd. Och man måste be om bönen. Om man däremot, det här skulle ske väldigt snabbt, om man täcker över det, så kan man fortsätta att be inshallah ta'ala. När det kommer till våra systrar så ska de dels täcka sitt hår, och sen ska man ha på sig en klänning som eller en abaya som går hela vägen ner till fötterna. Och man ska även sätta på sig strumpor, för att täcka fötterna. Men de kan visa händerna och de kan visa sitt ansikte. Om någonting skulle visa sig när de ber eller någonting sånt, så täcker de bara över det snabbt. Men man ska inte avsiktligt be på det här sättet. Och även om man skulle inte ha på sig några kläder i andra fall, så är det väldigt viktigt att tänka på att bönen är den viktigaste formen av dyrkan, så kommer Allah alltså den närmare. Och att bönen inte blir accepterad om man inte har korrekt klädsel på sig. Så tänk på det extra mycket när ni ber. Må Allah alltså acceptera alla våras bön. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.